Giffarna ser vilken hat det här på Sundsvalls Golfklubb byter flaggor, Erik. Ja. Yes. Det var sponsorflaggorna. Ja. Det låter bra det, va? Till fotbollsgolfen. Ja. Fan, har du på dem? Ja. Har du briller på dem också? Jag har fått några briller av kameramannen själv. Härligt. Jaha, vad tror du om dagens runda då? Jag tror att det blir en hård batalj mellan mig och Durra då. Jag tror det. Så att vi ska inviga den här fem hålen, tror jag att det var. Ja. Nummer 26 är Giffarna Anna. Yes. Är du det? Det är jag det. Ja, det har även jag också på Giffarna 88. Det kan bli kul. Ja, men vi får lite besluta flaggor då. Yes. Hej. Inte på det här numret. Genaten. Och Elsa är då. Ja. Yes, hej. Ja, men genat ska åka långbuss. Det här med Durra, det är inte helt fel, va? Nej, mycket fint. Ja, nu byter den här flaggan också då. Det är fyra. Varsågod. Fyra. Och Elsa, ta femman och byter den i det. Det blir snygga flaggor. Kan vi byta här? Vart då? Där. Ja, där är längst ner. Jaha, Elsa. Det är lite gammalt, heter du? Heter jag, ja. Ja, visst det. Nej, jag går den bort med brand. Ja, ska se om får ner bollen i hål. Det är inte så lätt det heller, kanske. Har ni bestämt slopen, eller? Ja, slopen! Ja, är det ja. Den vi ska sätta nu? Sätta ja. Standard nu? Vi sätter slopen. Och se om vi klarar av att spela på en par eller bogey eller dubbel. Ja. Ja, nu kör vi igång alldeles strax. Yes. Ja, välkomna till Sundsvalls Golfklubb och invigningen av korthålsbanan, eller fotbollsgolfbanan. Som ni ser bakom oss har vi hål nummer 5, flagga nummer 5 har vi där. Vi zoomar in lite där. Och framför oss här har vi 10. Här ska vi stå ut. Ska komma lite mer grejer här sen också. Men Erik Enhat, Giffarna Anna, Durra, före detta Giffarna Anna, 1986, 88. Nu är mina golftränare. Nu ska vi inviga banan. Första hålet, dagleg vänster. Så ser det fairway och upp så. Vi börjar med jonglinstävling, Erik. Okej. Okay. Ja, jag börjar med 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ja, din tur. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ja, det räcker. Nu. 40, 50, 60. Oj, ser ni? Ja, som ni ser. Ja, det kan bli hur som helst. Nu kör vi igång. Tack för den här första inspelningen. Nu kör vi. Stäng om. Durra, första 10. Då kör vi invigningsskottet. Och det är första hålet. Dagleg vänster. Över krönt där. Kör vi. Bra stött. Upp på green. Ja, en birdie putt. Kanske chip först. Nummer 2, Erik Enhat. Giffarna Anna. Åh, bra skruv där. Och det här är hole in one. Nej, vilken tur. Det är inte hole in one. Ja, vi kör. Stäng av. Hej. Ska vi gå till det här? Åh, nära Erik. Hör du Durra? Nej, du rullar fel håll. Ja, jag städar den här, jag, Erik. Ja, långputt där för Durra. Erik, han kör bredsida. Nej, det där är hårt. Knocka bort min. Aj, aj, aj. Ja, Erik får en lång chip tillbaka. Durra har putt. Ja. Tack. Ja, Erik med birdie. Oh, långputt. Durra har tårtan. Durra. Nej, Durra, för fan, träben. Har vi gått här då? Blåser. Tre slag på Durra. Erik tränar ett par. Åh, nära koppen där. Ja, men tre lika, tre lika. Japp, Erik. Nu är det par femma. Out till vänster. Man kan slå en skruv runt fairway om man vill. Men, vi ser då. Där, bra. Nej, det kom ut. Ja, han kom in igen. Vi låsat det. Har för mycket skruv. Vanlig bredsida med rull. Ja, det är bra, Erik. Bra. Där är tomheten. Tack. Super, Erik. Ja. Får göra en liten bra chip här, lite pitch. Bra brant på bollen.
Ja, men vad är det där då? Var jag igen? Tappa det här då. Så. I då. Nej, klåset. Tre på mig. Erik gör. Nej, han är börd eller igel med. Ta upp mindre på en gång. Ha. Ja. Då har jag tappat huvudet. Två tag här på Erik. Men det kan vara bollen skruvmedel också. Det kan vara det. Ja, inte foten eller. Får du börja nästa år. Tack, hej.